Körmarksnyman och välkomna till mer Foresters. Så sist så har vi haft lite problem. Först var det en massa buggar som skedde och sen till slut kunde vi inte spela längre bara för att det var en bugg om att inventoriet inte kunde hålla eller kunde inte ha mindre än 20 items när den väl hade gått upp till 20 items. Så det kraschade hela tiden och då skapade vi en ny värld. Och i den världen så visade det sig att det var ännu mer buggar. Och till slut så fastnade vi i en kista och kunde inte ta oss därifrån utan att helt enkelt ta självmord. Och när vi gjorde det så visade det sig att vi inte kan spela vidare. Bara för spelet är designat att du aldrig får dö. För dör du en gång, då är det game over och din map kommer aldrig någonsin kunna köras igen. Så då kanske ni tänker, ja men jag känner Marcus, jag vet vad han hade gjort i den här situationen. Han hade skapat en ny map, levlat upp till level 11 som vi var i den förra videon och börja fortsatt därifrån istället. Men nej. Vi har en tredje sparfil här. Vi hade skulle kunna göra det. Men det har kommit en uppdatering till spelet. Och den uppdateringen gör att man kan ha mindre än 20 items efter att ha kommit upp till 20 items. Så helt enkelt betyder det att vi kan fortsätta på min gamla värld som jag hade som kraschade varje gång när jag tog bort ett item helt enkelt. Och det har jag gjort upp till level 11. Så här ser det just nu ut i spelet. Jag har byggt tre ugnar här. Det här var den första världen vi körde. Jag tror jag byggde ut. Här borta hade vi kistan, just det. Så vi fick ett extra liv här borta. Och sen här nere så har vi fortfarande den här kvarnen kvar, om ni kommer ihåg det. Så jag har levlat upp tills vi är i level 11 helt enkelt. Så vi fortsätter härifrån helt enkelt. Det vi inte har gjort däremot, jag har byggt en market. Jag har levlat upp marketen. Och jag har faktiskt levlat upp en grej som är hur jävla grym som är. Så jag har försökt komma upp till level 11. Vi är nästan på level 12. Jag kunde inte spela längre innan jag var tvungen att börja spela in. För annars hade jag ju i princip kommit längre än vad vi är. Däremot så har jag faktiskt upplevlat en grej här nere som var, jag har levlat upp de här, jag var inte helt säker vilka jag hade levlat upp på den andra. Så jag levlade upp den här automation och den är items craft at structures are collected automatically. Den är god, den är jävligt god. Och sen tror jag vi fick någon jävla god här. All rocks drop coal, skitbra. Och mining rods can attack more targets at once. Det är också jävligt kul. Vi har inga mining rods nu för att jag har inte fått dem än. Och jag vet inte när man får det. Jag kan inte ihåg när man fick dem. Jag har glömt av. Så ja, vårt mål är väl att skaffa sådana. Vi har också ganska mycket pengar. Och en sak jag väntade med att sälja under tiden var att jag väntar på alla mina diamanter. Så jag har 10 diamanter så jag tänkte ta sig i alla raken. Så vi kör. Let's go med de här två. Åh, det här var inte så jävla mycket, va? Vi levelar upp och grejer. Okej, vi tar det först. Okej, level upp. Vad ska vi ha? Mining, rockstrop. Oh, den är jävligt bra. Gain more berries. Oh, nej. Unlock cauldrons. Nej, alltså. To craft gems instead. Markets can now sell gems. Det är ganska bra däremot. Ja, nej, inte riktigt bra den där. Reduces recourse for structures. Unlock roads. Den är ganska bra. Legendary tools. Fast den här är not yet implemented. Okej, den går inte än. Lite segt. All rocks drop cold. Jag tror jag kör på den. Jag tror den är nog den godaste just nu faktiskt. Vi kör den där jämen. Åh, fick vi fler? Deposit unlocks quarries! Jävlar! Fast den finns inte i demot längre. Kan inte hela spelet komma ut snart? Okej, vad har vi här då? Herbalism. Herbs, flower and bushes are more likely to spawn. Oh, okej. Okay. Det är inte det bästa tycker jag, men det är väl bra så sett. Okej, nu kommer de här. 10 stycken. De glänser så mycket. Här var bara 600 spänn typ. I alla fall. Jag har förberett med massor material här under tiden. Åh, den leveln alltså. Experience. Okej. Så jag har förberett mig ganska mycket här nere. Så vi har jättemånga såna här till exempel som är ganska jobbiga att göra. Och vi har ganska mycket kol. Vi har ganska mycket såna här grejer. Och ni ser också att det buggar lite grann. Det finns 13 kol här nere. Det finns 16 kol där. Och 59 kol där. Så istället för den gamla buggen om att man inte kan ha lika mycket. Eller kan inte ha mindre 20 irons när du väl har nått upp till det. Det är en annan bugg nu. Och jag vet inte vad den buggen riktigt är. Men den händer i alla fall. Alltså det finns här tomma rutor ibland.
Jag gissar på att det kan ha någonting med det att göra. Så det kan hamna saker i de här tomma rutorna. Men det var bara för att jag höll på den rutan under tiden den sänkte ner. Så den byter liksom inte item utan den stannar kvar samma. Så låt oss säga att vi ska sälja de här äggen. Så om jag säljer dem. Nej, nu gick den ner. Jaha, är det gaps bara emellan eller någonting? Jag vet inte, det känns som att man har gjort det på ett fulsätt. Och inte nog med det. Jag har också kommit buggar om att träd och stenar och grejer kan komma fram i varandra. Så helt enkelt, det kan finnas fler saker i saker. Det är lite weird, men det går i alla fall. Och jag har också sparat en jävla massa pengar också, så att vi kan köpa land direkt när vi börjar nu. Så kolla här, två stycken stenar i varandra. Jag kan hugga båda två och det fungerar helt okej. Det ser bara väldigt dumt ut. En annan sak jag märkte också var att kycklingar är helt värda att döda, för att de kommer fram igen hela tiden. Och i och all oändlighet, så det är lika bra att döda dem och skaffa kycklingar och sånt. Så det är lika bra. Och nu kommer vi börja behöva ha kistor här strax alltså. För att nu har vi ju liksom fullt inventory, så jag måste ta och lägga in någonting. Vi kör mängder av kol, vi kör mängder av sånt där om vi kan. 34 så jävlar mat. Och sista ugnen. Sån där antar jag. Ja, vi kör den där. Och jag kommer ju få det automatiskt också. Nej, en kyckling har fastnat inuti två stenar. Jävlar. Så vi ska ta och sälja den där. Tackar, tackar. Så man säger sånt. Vi kan ta och sälja. Sälja sten. Wow, shit, det är bara sten. Gud. Holy shit, bara sten säljer så jävla bra. Såna här, de är inte bra. Vi tar såna. Och sen tar vi lite. Nej, kol behövs faktiskt inte. Vi kan ha cooked meat och vanlig meat. Så kan vi ta kokare. Det där är bra. Okej, ta upp det alltihop. Sådär. Och så tar vi och lägger i det här i. Cooked meat. Härligt. Okej. Så vi tar och hugger ner ännu mer skit här. Vi ska ta och köpa ny plats också. För det är det jag inte riktigt vågat. Jag köpte den här biten, gjorde jag. Men förutom det så har jag inte vågat köpa någonting mer. Så vi ska ta och köpa mer. Förhoppningsvis kraschar inte om man köper mer. För jag har fått väldigt mycket varningar om att det kraschar om vi köper mer land. Alltså mer land än vad jag tror det var 8 rutor eller någonting. Och det har inte kommit upp i det än. Så vi får hoppas att det inte kraschar när vi kör detta. Vi har fått en till sån här. Okej. Okay. Så det här var faktiskt en sak som någon påpekade. Det finns en blomma här. Två blommor där. Tre blommor här. Och fyra blommor där. Vilket borde betyda att den här ska klickas först. Den här ska klickas sen. Den här ska klickas som tredje. Och den här ska klickas som fjärde. Så jag hoppas att jag inte fastnar i en jävla kista nu. Okej. Så det kom fram en kista. Och det var rätt jag hade. Så tack så mycket för det här tipset. Vi ska ta upp den här kistan. Men först ska jag bara ta det här. Oh shit, crap. Jag behöver slänga om lite grejer. Bort med den. Bort med ägg. Kommer aldrig någonsin behöva igen. Tack, lite pengar. Bort med den där. Det har jag inte heller. Tackar. Och sen ska vi crafta en nyckel. Och det gör vi den här. Craft nyckel. Så. Okej, den här kan vi ta och göra mer stil. Vi har för mycket grejer. Så vi skulle behövt kister. Det hade varit jävligt gött. Så ge mig en nyckel. När nyckeln är klar så kommer den automatiskt teleporteras till mig. Så det är lugnt. Vi kan ta och hugga lite. Vi behöver äta lite. Så vi tar och käka lite grann. Vi måste hålla vårt liv uppe. Det har vi lärt oss. För att sist så dog vi. Och det då är spelet över. Helt enkelt. Det är väldigt rått spel. Det är väl, för att vara så liksom cutesy cute typ. Så är det väldigt rått spel. Okej, nu kör vi. Nytt liv och massa coins. Härligt, okej. Okay. Finns det någonting mer vi kan köpa? Vi kan köpa sådana nu. Oh, vi behöver bara lite sådana här. Ja, men fan, då tar vi bygga lite sådana. Så, 8-9 stycken behövs det. Hur mycket behövs? Det behövs 8, okej, okay, perfekt. Då kör vi på det. Två träd varandra. Det var någonting nytt. Det är gött dock när det är mycket sådana här. För att då kan jag... Ja, jag behöver inte hugga det. Jag ska ju bygga en grej som hugger åt mig. Här borta hade jag behövt saker som hugger åt mig. Det var gött. Slipper man bry sig om detta. Vi kan faktiskt ta och bygga en liten fin brygga där. Bara för att kunna komma över hit lätt. Hugga kycklingar och grejer. Tackar. Sådär. Skrillar vi kyckling. Eller kött menar jag. Vi har det två stacks också. Det här är så jävla större när det är två stacks. För det betyder att vi har egentligen mer plats. Men eftersom allting är två stacks så kan vi inte ta det ändå. Sten. Tack så mycket för alla pengar.
Det här hade jag nog kunnat sälja för mycket, men det tänker jag inte råka göra. Vad kan vi köpa? Vi kan köpa massa sånt här. Det vill vi inte. En sak jag tänkt på lite här nere är att nu har vi unlockat staket. Nej, vi köpte aldrig det. Okej. Okay. Den vill jag testa. Vi behöver berries till det. What? Okej, okay, då kan vi ta och bygga den nu. Så vi testar såna här. Jag vet liksom inte riktigt hur den där fungerar. Vad behöver jag nu? Berries. Okej, okay, 2 berries här. Bara en. Jävla berry, alltså. Jag har 2 här. Och 2 till. Okej. Okay. Så vi bygger 2 såna här till. Sådär. Sådär. Får vi se vad den gör. Antagligen gissar jag bara att den liksom fångar fisk efter ett tag. Men vi får se om den liksom är bra på det eller inte. Okej, okay, så vi kör en rod. Vi sätter den där tycker jag. Sådär. Så den kan lasra bort allting. Härligt. Och så köper vi mer land. Vi säljer grejer först. Den bort med den. Ägg. Bort med dem. En svamp. Bort med dem. Jävla mycket grejer. Jag måste sälja mer saker. Ett bär. Lite såna här. Lite såna här. Wow! Jävla mycket peggar. Okej, okay, såna här. Åh, level up. Härligt. Okej, okay, jag levelar upp också när jag säljer grejer. Det är en sak jag har levelat upp faktiskt. Här uppe. Nej, inte den. Den här kanske. Nej, inte den. Den här. Den där stöden på, den är fel. Market sell 4 more items. Nej, den säljer 8 mer items. Inte 4. Den är faktiskt fel. Den här var det jag köpte. Gain experience when selling items. Okej, okay, så vi ska ha någonting nytt nu. Åh. Vi kan köpa den, men den är inte i spelet än, så jag vågar inte köpa den. Unlocks legendary tools. Reduces stone and brick cost for structures by 25%. Den, vi köper den. Den verkar jävligt cool. Bam! Och så kollar vi här. Structures have a 15% chance to craft double items. Ooh. Det var den där. Den där hade jag förut. Jag är säker på att jag hade den förut nu. Jag kommer ihåg den. Okej, okay. Craft roads. Ja, oh, just det. Den hade vi. Okej, okay, men det är gött. Då har vi tillgång till det här. Vi ska köpa mer land. Åh, oh, fast först... Nej. Alla, jo, vi kan äta lite. Vi har 3 stycken såna här matgrejer nu. Så, okej. Okay, vi ska ta och köpa mer land. Vi har 4000 spänn. Det är ganska mycket. Fast, har vi råd med sånt? Nej, vänta. Vi sätter en ugn på sånt innan. Sånt. Vad är det vi behöver med sånt? Vi behöver... Ja, vi behöver vanlig sten. Okej. Okay. Kanske inte så jag sålt all min vanliga sten. Skitsamma. Vi tar och köper mer land här. Mer land. Ja, det är bara ett vanligt land. Och nu fick vi generator. Okej. Okay. Så det var någon som sa att generator förbättrar ugnarna. De går snabbare om du lägger ut en generator. Så jag tycker vi kör en generator. Och vi har råd om fan är det där. Vi måste bara göra rätt för oss i den där branschen. Så vi behöver lite mer sten. Vi tar och hugger lite sten. Man får vanlig sten ur sån här. Så. Tackar. Och 2 stycken sån här. Okej, okay, så vi måste sälja lite grejer. De. Bam. Den. Bam. De där. Nej. De. Och så. Och sen. Den. Och den. Åh, pengar. Okej. Okay. Sådär. Vi kan inte gå till den här. Jag tycker vi tar och bygger en bro. Vi har inget trä. Vi tar och hugger trä. Det tar 2 sekunder att hugga trä ändå nu för tiden. Så. Sådär. Och så tar vi och bygger en bro här. Jag fick också lära mig att man kan faktiskt vad heter det? Bygga på det här sättet som ni ser här. Jag har lagt market på sådana bryggor. Det går att bygga på bryggor. Bygga på bryggor. Så det är jävligt coolt tycker jag. Så den här marken fast vi kör bara den. Kort! Åh! Oh, fan är det?
Okej, så det är bara att du kan fiska i princip. Det är guldbörs inte riktigt. Den här börs inte riktigt. Pengar! De här vet jag inte riktigt vad... Kan du äta det eller vad liksom? Du får inte mycket pengar för det alls eller en fisk. Du får inte mycket pengar alls över den heller. Vad segt, okej. Okay. Jag vill bygga en generator typ här. Hoppas den når eller då, jag är inte säker. Tvila på att den gör. Vi kanske borde bygga en generator typ mitten här. Ja, du alltså. Det hade faktiskt varit ganska bra. Jag tycker vi gör det. Jag tycker vi tar och hugger lite trä. Whoops. Vi tar och hugger lite trä här. Whoops. Det var inte meningen. Stackars kyckling. Bam. Okej. Okay. Så. Nu har vi lite trä där. Så står vi och bygger sån här. Där. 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 What? Varför går inte där? Nej, varför inte? Är det för att den är för nära? Det är lite segt. Jag vill få bort den här. Alltså. Jag tar bort den här så länge. Så, så ska vi se om det går nu. Ja, den var i vägen. Huh. Okej, okay, kan vi bygga en generator? Yes, we can. Okej, okay, så den kommer kunna ta alla de där. Vi kan bygga den typ där. Där har den nått alla. Ja, det är sämst plats. Jag tycker vi tar och bygger den. Jag tycker vi tar och bygger den här. För där når den alla. Alla de tre. Och så kan vi bygga en till vid sidan om i så fall. Eller någonting. Men det går mycket snabbare nu. Ja, den går mycket snabbare. Jävlar, okej. Okay. Bort med den. Bort med den. Bort med den. Tackar. Pengar, pengar. Tackar, pengar, pengar. Tackar, pengar. Oj. Så äter sån här. Det går mycket långt sedan man äter dem så. Om man äter liksom många i raken. Okej. Okay. Mer öar. Vi vill köpa mer öar. De är fortfarande hur billiga som helst. Då köper jag en till. Oh shit, det var den här. Ja, just det. Den här har vi inte listat ut än. Antagligen ska det vara en kista med. Men vi har inte listat ut den än. Så hur kan vi få den här att fungera? Vi testar att bygga en bro över hit. Så vi liksom kan göra någonting. Wow! Wow! Jag tror jag listar ut det. Vi tar bort den här. Då bygger en bro där. Då bygger en bro här. Där och där. Okej. Okay. Så! Vi borde kunna... Oj. Ner med träet. Bara... Och sen... Bara... Yeah! Okej. Okay. Behöver ni nyckel? Producera nyckel. Jag ser den där produktionen är också snabbare. Liksom. Kan vi ta och producera lite sånt där. Och här nere kan vi ta och producera lite... av mat. Vänta. Så, nu har vi nyckel. Tar vi och säljer de där. Vi tar och säljer de där. Och de där. Härligt. Okej, okay. Nyckel, nyckel, nyckel. Kom igen, någonting bra nu. Nej, vad fan. Kan jag liksom... Åh, ett till liv. Jag har så mycket liv. Yeah, okej, okay, vi köper en till då. No string found. Varför vill jag ha string? Tror du att jag köper nya? Oj, det var nästan likadan. Fast det var med så här med stora stenar. Okej. Okay. Åh, just det, de här ger ju experience som fan. Okej, okay, kolla min experience bar. Kolla experience baren. Bam! Okej, okay, det var inte så jävla mycket så jag trodde det skulle vara. Men de är fortfarande bra. Bam! My inventory is full. Ah,
fan, skitsamma. Saker kan ligga på marken. Jättemycket som åker in och ut med det. Jag gissar på att det kanske börjar lagga eller så. Den här ön ser faktiskt ut att vara lite en sån ö som man kan få en kista på också. Undrar om det är det. Oj, det är för mycket grejer nu. Oh, jag måste ha en väg här. Oh. Ner till market. Så. Okej, vad kan vi sälja? Kolla, det finns en öppen plats där! Varför är den sådär? Okej, bort med de här. Oh. Jag är inte säker, det känns som att låten har blivit lägre också. Och jag lyckades inte höja på något sätt. Det här är det högsta jag kan få. Kol alltså. Vi får så mycket kol nu att det nästan är jobbigt alltså. Ah. Okej. Okay. Nu går vi ta och sälja här också. Alltså, sån här ska vi ta och gör det till pengar. Kul, nycklar eller pengar. Vi kan ta och bygga sån här. Och sen tar vi och bygger lite. Sån här. Och sen lite. Sån här. Sen lite. Sån här. Okej, vi köper en till då. Fan, jag vet inte riktigt vad vi ska göra annars. 2100. En till sån här. Ja, okej. Ja, ah, det är fine by me. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Oh! Jag tog skada. Crap, jag borde tänkt på det. Men där har jag sålt mat. Hur kan jag ha så lite mat? Jag har mycket mer energi nu, by the way. Jag har inte ens tänkt på det. Fast det känns ju att dra mer energi också. Crap, jag måste ha ett sånt hjärta igen. Bam! Okej, och den. Bam! Och bam. Och fyra sån här. Bam! Jag levelar upp snart. Jag behöver sälja lite mer. En sån. Bam! Oh yeah! Okej, okay, vad fan ska vi köpa nu då? Det finns ju mycket grejer nu. Åh, den! Åh, lugnt. Lugnt, lugnt, lugnt. Nu har vi fått någonting mer av den här. Bam, vi får en till. Farms yield 30% more resources and unlock size. Oh, coolt. Fast vi kommer nog inte farma så mycket dock. Men det är bra att kunna oavsett. Okej, okay, så vi ser hur mycket den här ger nu. Ja, den ger varje gång och mycket mer när man väl hugger bort den antar jag. Bam! Det är nästan så att det laggar varenda gång. Okej, my inventory is full. Okej, en sån dit. En sån dit. En sån dit. Alla de där dit. Jävlar! Okej. Okay. Och de där dit. De här dit. Om man gör dem där till järn så borde de ju sälja för mer, va? Det borde de göra. Så jag borde egentligen ta all järn, göra det till ingots och sälja ingotsen. Om jag har levlat upp den där grejen. Vilket jag inte tror att jag har. Så kanske inte. Men i alla fall. Här är avsnittet slut, så tack så himla mycket för att ni kollat. Nästa gång så kommer vi ta och köpa ännu fler öar, försöka tjäna lite pengar och försöka bygga lite fler såna här och kanske fler generators också. Vi kan bygga en sån till och med just nu. För jag tror att det är bra att ha såna lite överallt. Så att vi får i princip... här nere hade vi kunnat ha visst. Eller här borta där det spanar stora stenar. Kanske är bra. Vi tar byggen här. Jag tror det är bra. I alla fall. Tack så mycket för att ni kollat. Så hörs nästa gång. Ha det så himla bra. Ta med er upp videon om vi ser mer. Och så hörs nästa gång. Hej då.